Hej, mitt namn är Viktor. Jag skulle vilja beställa en taxi till... Ja, visst, jag väntar. Sådär då. Gått ett år på det. Tjena, tjena. Hej. Killen här vill ha lite raketer. Ja. Men jag vill inte, pappa. Vill jag tyst nu, så. Jag tar den stora raketen. Ja, ska jag två eller? Ja, ja. Fan, det är bra. Klart unge ska ha raketer. Ja. Men jag vill inte. Ja, så, säg tack. Tack. Varsågod. Tjena, vad önskas? Något riktigt häftigt. Någonting häftigt. Ta den här, briljant. Mycket färg, raketer, eldklot, hela balletten. Det är ett riktigt monster här faktiskt. Skit i färgen. Jag vill ha någonting som smäller bara. Som smäller. Vi har den här. Den smäller. Det är lite färg i och för sig, men det smäller ganska bra nu. Alltså, jag vill ha något som smäller bara helvete. Smäller bara helvete. Mm. Då har jag grejer för dig. Den här, vet du. Här smäller bara helvete. Det är ingen färg eller någonting sånt där skit. Jag har precis fått in den här från Södertälje. Södertälje? Låt du lova henne. Ja. Får jag kolla? Absolut. Lite försiktig bara. Om den är säker? Ja. Ja. Inget hopp att studsa så mycket kanske. Nej, inget sånt. Nej, inget sånt. Nej. Ja, men fan, jag tar den här. Okej, 5000 spänn vill jag ha för den här. Ja. Tack så. Ja, tack då. Lite med hälsan. Tjena, vad önskas? Ja. Ja, du. Ja? Gott nytt år! Gott nytt! Jävlar! Jag tar två såna. Två såna? Perfekt, det blir 10 000 då. Grädde också. Varför det? Vadå, varför det? För att Anna behöver det i sitt recept. Fattar inte varför det ska vara så jävla viktigt för. Får vi chilla lite? Det är nyårsafton. Och? Och det är årets dag. Dagen då man säger farväl till det gamla och välkomnar det nya. Om man är bög, ja. Skärp dig nu. Vi behöver smördeg också. Nyårsafton är som vilken jävla dag som helst. Det är bara att alla ska hålla på och gulla med släkt och vänner över hela helvete. Det kommer bli jättebra. Jag har köpt massa raketer och så kommer vi laga maten ihop. Vilka vi? Du, jag, Anna, Rebecka. Vi träffas hos Anna först och så kommer resten vi sköta. Men jag kan inte. Va? Nej, men fan, jag kanske kommer senare. Jag ska på en annan fest. Vadå? Vad menar du? Kommer inte du nu? Ja, men om man överhuvudtaget ska få knulla på nyårsafton så måste man ju ta sig dit våfflorna finns. Våfflorna? Ja. Och de finns inte på parmiddagen från helvetet kan jag säga. Här. Nej, smördeg sa jag. Om det inte är till er. Jag sa att jag skulle ragga. Hej älskling. Hur går det? Det går bra. Okej. Du, glöm inte smördegen. Ja, det står ju på lappen. Ja, som jag fick. Skynda nu då. Glöm inte spriten. Jag ska skynda mig så fort jag bara kan. Puss. Hej då, puss. Vad gullig du var. Tycker du? Nej. Kom igen. Ha, fortfarande lika kära. Kärare. Fy fan. Jaja. Du, de kommer snart så du får skynda dig. De? Men sluta nu, du gillar ju Glenn. Gillar? Du, Glenn han är lite som en sladdrig kebabrulle. Han är ju inte särskilt fräsch men jävligt god på fyllan. Oh my god. Ja, nej men den här klänningen får det bli i alla fall. Den var ju fin. Är den ny? Nej, men jag har precis fått tillbaka den från kemtvätt. Den var helt full av fläckar. För många drinkar? Nej, för tidig utlösning. Skål! Ja, du, jag tycker det är så varmt här inne. Kan vi inte öppna fönster? Ja, men absolut. Gud vad mysigt. Bara du och jag på nyårsafton. Jag tycker det är jätteskönt faktiskt. Jo. Eller? Va? Det är något
Jo. Är det något du tänker på? Vi har ju sagt att vi ska säga allting om man stör sig på något eller så. Det är en liten grej bara, det är inte alls något stort. Och det, jag tycker bara att vi... Eller, du. Jag tycker att du faktiskt skulle kunna bli bättre på. Okej. Okay. Alltså, mer att jag skulle vilja att du gjorde det lite oftare. För nu händer det ju typ... Aldrig. Jaha, det är någonting du vill att jag ska göra. Ja. Och det är... Jag skulle vilja att du... du... Blåste i min trumpet. Va? Du har ingen trumpet? Nej. Nej, jag har inte. Jag har ingen trumpet. Tänk att vi... Att du har en gurka. En gurka? Ja. Ha. Vad kan du göra med den? Ja... Tzatziki till exempel? Ja, fast jag tänker mer om du skulle smaka på gurkan. Då tar jag väl ett bett? Nej, det vill jag inte att du gör. Men om vi inte biter i gurkan, utan vi kanske... jag vet inte vad jag ska göra. Kom igen nu, Åga. Okej. Tänk att du är en liten flicka. En liten flicka. Med fräknar och tofsar i håret och en liten glass i handen. Vad vill den lilla flickan göra med glassen? Äta upp den såklart. Ja, men hur? Med sked. Fast det här är mer en strutglass. Ja, då kanske hon vill slicka på den. Ja, ja det går bra. Men det kan man inte göra hela tiden. Utan det här är ju en isglass. En jättehård, stor is. Mellanstor isglass. Hon kanske vill suga på den då? Suga på den, precis. Ja, det vore väl härligt. Pratar vi här alltså om... Precis. Alltså, fy fan för dig, jävla äckel. Alltså det är bara om du vill, älskling. Okej, allihopa. Va? Här sitter ett jävla pervo. Nej. Håkan heter han och han vill att en liten flicka med tofsar ska suga av hans äckliga gubbpenis. Nej, det vill jag. Dra åt helvete, din jävla pedofil. Det är inte jag, det är den här. Den här pedofiljävel. Vidrigt. Och han sitter ni med. Mera bubbel antar jag. Ja, tack. För ni ska väl inte fira nyårsafton ikväll kanske, eller? Ja. Jag kan sluta om en timme. Vad ska ni hitta på då? Det är fest på Stureplan kanske. Alltså det kommer bli så jävla kul. Peppen är brutal. Oh, underbart, man kanske kan haka på. Ja, vi får väl se. Du kanske kan börja fylla på här. Absolut, fröken. Oh. Ah, har ni sett en sabrering förut? Vadå? En sabrering. Jag ska med det här svärdet slå av den här korken. Det låter svårt. Det är svårt. Den här är lång, hård och sylvass. Men det klarar väl du av? Det kan du hoppa upp och klappa din lilla fina tajta rumpa på. Det är ju söt. Okej, då kör vi då. En, två... Till alla långa och hårda saker. Herregud, du måste ju med på festen sen. Jag kom på att jag hockeyfrilla annat att göra. Och... Men, vad är det här? Vad är det för något? Ingenting. Skål till dig! Tack. Jaha, det är det här de menar med skäggbiff. Välkommen till Taxi Stockholm. Vi tar strax emot ditt samtal. Du har plats 643 i kön. Nu ska vi skjuta raketer! Nej, vi ska racka brudar! Nej, vi ska skjuta raketer! Det är de enda raketerna vi behöver. Det är de här. Åh, fan vad du är på!
Mina punkor är fast som Globen. Ja, fast du, två. Du träffade väl den där bruden från Bergsgård? Japp. Yep. Du knullade väl med henne? Nej, bara i fittan. Jag måste pissa. Ingen toalett här. Skit i vad jag är. Jag pissar här. Kolla, det är nästan som ett glory hole. Vad fan har du på mig? Hej, nu är lilla bubben klar. Hallå, ursäkta. Håll käften där bak. Jo, men han kissar. Men håll käften! Jag ska smaka på elpistolen igen. Nej, du ska bara ta det jävligt lugnt där bak. Du är fan för full för ditt eget bästa. Ja, hur fan inte det? Jo, men... Nej, men tyst! Det spelar ingen roll att det är nyårsafton. Går man så där vingligt och långsamt, då åker man dit, så. Ja, men jag går på kryckor. Självaste... Alltså att folk inte kan lära sig att hålla käften. Det är helt jävla otroligt. Nej, nu tar vi ett litet järn, tycker jag. Så, gott nytt år. Mm. Gott nytt år. 347, är ni där? Vi har pågående rån på Dalagården. Det är bara nyår en gång om året. Mer sprit! Ja, där har vi den, ja. Den lilla picarollen. Ja. Hej, ursäkta, men vet du var Rörstrandsgatan ligger? Nej, men vet du var Rörstrandsgatan ligger? Ja, var ligger den? Ser ut som att det står turistinfor uppe, eller? Nej. Nej, just det. Så ta och chilla vidare här nu istället. Mm. Vi jobbar faktiskt här. Så, så. Dra er! Jävlar. Ja. Ja, ja. Gott nytt år då. Nyårslöfte då? Nej. Eller jo, fan. Jag ska sluta vara otrogen mot Maja. Va? Vad fan är det du så säger? Men älskling, kom igen. Bli inte sur. Jag sa att jag ska sluta vara otrogen. Jag tänkte att vara lite olydig innan det nyåret börjar. Så gör du med dig. Varför inte? Suger hårt. Slicka med den här. Ja, nej, suger. Hårt och länge. Kärde jag. Jag kommer nu. Right. Jag får skynda dig för klockan är snart 12. Du ska gå ut och säga så här. Kan du gå in lite? Glenn kommer. Nej, men vad kul. Mm. Vad roligt för dig, älskling. Yeah. Men då hämtar jag champagne. Ah. Yeah! Party, party! Vem är Glenn? Det är Kens pojkvän. Ja. Glenn är min kompis. Okej. Okay. Jag är inte gay. Nej, jag är tillsammans med Anna. Jaha. Okej. Förlåt, jag har inte sett dig på hela kvällen. Så det är... Jag satt ju bredvid dig på middagen. Förlåt, jag kommer inte ihåg. Det kanske är för han... Han syns ju inte lika mycket som Annas ex. Nej, det är säkert. Men, strunt i det, för vi... Vadå? Vem? Annas ex, en väldigt karismatisk kille. Men nu har hon ju Ken. Jo. Ja. Det är klart. Vi har inte pratat om våra ex. Det är inte viktigt. Nej. Det handlar ju mest om sex mellan dem ändå. Ja. Så att det var ju liksom...
Gud satan vad de pippade. Ja, nej, men det var ju som kaniner faktiskt. Det var ju bara knull, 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 knull. Det var så lite knull på det. Gud, man såg henne ju knappt. Nej. Ett tag där. Förutom den där lilla videon på YouPorn. Ja, så det var lite skönt när han flyttade faktiskt. Ja, andra kunde börja gå normalt igen också. Där. Så han flyttade. Ja, men nu struntar vi i det tycker jag. Han blev basketproffs i USA. Alltså. Stort. Ja, det var stort. Det var 2,5 meter svart muskelpaket. Och då pratade vi bara kuken. Ja. Ja, fan, nu har hon ju dig, så ja. Det är också det. Anna! Anna! Kom hit nu! Med en champagne! Ja! Champagne, hörni! Vi ska börja räkna ner snart, så om vi kan stå i en sån här fin halvcirkel så blir det jättebra. Okej, 10, 9, 8, 7, 6, 5! Fan, kom hit då! Fan, håller du på med Tommy idag? Du får ju kyssa honom på tårslaget. Du får inte hångla. Ja. Nej, fast jobb, nej, fast allvar. Och nu, ni två med varandra. Nej, okej, okay, tack. Gud, nej. Nej, det är bra. Cool. Ja, den såg dyr ut. Ja, den då? Kan vi också skjuta iväg en sån? Ja, den såg ännu dyrare ut. Men pappa, jag vill ju också ha raketer. Ja, men då får du betala för dem själv. Oj då. Jaha, gubben. Nu ska du få den finaste raketen av dem alla. Ska jag? Om du ska. Eller hur, mamma? Ja, det stämmer, pappa. Den häftigaste raketen av dem alla. Vill du se den? Ja. Pappa är lite full. Så du får sätta dem i marken nu eller någonting. Vad ska jag tända dem med då? Jag tar dem här. Så. Kom igen, skynda. Låt dem skynda. Vad hände? Jag vet inte, får gå fram och kolla. Så kom igen, fästen väntar. Den smäller väl inte? Vem vet, du får ta upp den och kolla. Titta om du glöder där inne. Det verkar sönder. Ja, får skaka den. Nej, det händer inget. Nej, det är typiskt. Här har man köpt en dyr smällare och så funkar inte skiten. Det är som att man blir förbannad. Kan du köpa mig en ciggen, Elias? Gott nytt år, älskling. Gott nytt år. Det var ju jävligt lyckat. Ensam kvar med er två på nyårsafton. Och ingen att kyssa. Hallå, fröken. Hej! Tjena! Hej, Kenny-boy! Hej! Hur är läget? Bra! Ge mig en kram! Va? Nej. Vad har du gjort? Nej, skit i det då, skitskallar. Gott nytt år på er! Skärmtroll som vanligt. Nej, vadå, stumpa? Du har ju saknat mig. Nej, knappast. Är du hög, eller? Nej, jag är inte bög. Jag vill aldrig suga fast. Vadå? Har du hört något eller vadå? Vadå bög? Jag frågade om du var hög.
Men jag är ju hög av åtrå för att jag vill hitta en kvinna att kyssa så här på den här speciella tidpunkten. Men lägg av, sluta. Nej, jag kan inte, det är bara snurrande, det måste vara skumpan eller något. Nej, men lägg av. Gott nytt år på er! 2012 kommer bli det bästa året någonsin och det börjar nu! Oh shit! Se mot ditt samtal. Du har plats 1 i kön. Yes, äntligen! Nej, din jävla kuk på mig! Jag ska döda dig! Jag ska döda dig! Dö! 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 Kolla mamma, jag är i taxi. Åh, vilken tur, kom då. Vad fan, hon kommer igen. Åh, taxi. Åh, en taxi. Så, tack så mycket. Fan, jävla kärring. Kom igen nu. Kör! Kör, kör, kör! Vad fan väntar du på? Kör! Hej, lilla goding. Ska vi åka hem till Birka och knulla lite? Vänta. Nej! Nej! Here we go! Läkarsprit, 90%. Jävligt fräscht!